Hej! Sidan 155 i boken Matematik 2a. Fråga nummer 4019. I den här bilden finns graferna till funktionen och funktionen. 2 stycken. Den gröna är rak linje och det andra också är rak linje, den blåa. Så 2 raka linjer eller räta linjer. Så grön och röd kanske ska göra det här. Det där är grön. Så. Och rött här. Linjära ekvationer. Här har jag. Så A. Vilka av följande 3 ekvationer kan lösas grafiskt med hjälp av bilden? Första ekvationen är 2x minus 3. Och vilken av dem? Den röda. Kan jag lösa den röda när y lika med 0? De har tagit det här y och skrivit 0 istället. Så vet jag härifrån när y är 0 för den här röda. Kan jag ta fram x? Det är klart. Här är y 0 för den här röda. Y är 0 på alla punkter som ligger på x-axeln. Så den här det är 0 och jag kan läsa av x är ungefär 1,5. Jag bara säger ja, behöver inte veta hur mycket. Men sen säger de lös 3 ekvationerna och sen när jag löser då är det x lika med 1,5. Andra ekvationen är den här 2x minus 3 lika med 0,5x. Betyder skärningspunkten mellan de 2 linjerna. Den här linjen, den gröna och den röda. När de är lika betyder punkten som är gemensam. När de skär varandra och jag behöver bara veta x, inte y. Så den här punkten, hur mycket x för den här punkten? Det är väl ungefär 2. Så jag kan lösa det också. Och den tredje, den här gröna är lika med 0 betyder den här gröna, kan jag veta hur mycket x när y är 0? Det är klart jag kan. När y är 0 då är det x också 0 för den här gröna. Så jag kan lösa alla 3 bara med hjälp av grafen, men inte bara. Även algebraiskt kan jag lösa. Men här med hjälp av grafen kan jag lösa. Och jag får 3 lösningar. X är lika med 0 och x är lika med 2, x är lika med 1,2. Så. Och lös 3 ekvationerna. De har inte skrivit algebraisk eller grafiskt. Så jag bara ger svar att jag säger. Ja, jag nämner alla 3 punkterna. X för dem bara. X är 1,5 och x är 0 och x är 2. Den här sen. Graferna till den här funktionen är lika med, och jag ser att det här är andra grads funktion eftersom x är upphöjt till 2. Sen har jag en annan, det här är röd, den här röda. Och linjen är blå, det här är linjen, ekvationen för linjen. Så jag har den här röda andra grads funktionen och den här blåa
raka linjen, räta linjen. Och sen ser man lös grafisk ekvationen den här. Och den här, vilken är det? Det är den röda. Det är precis samma sak, man bara skrivit 0 istället för y. Betyder hur mycket är x när y är 0. Och då går jag och y är 0 är här och här. Och jag läser av hur mycket x bara. Så x är 1 och minus 3. 1 och minus 3, mitt svar. B. Lös grafisk ekvationen när den där röda är lika med. Lika med betyder vilken punkt är gemensam. Och x för den där punkten, x-koordinaten gemensam mellan den blåa och den röda. Så vilka punkter eller vilken punkt? Nu är det 2 punkter som är gemensam. Den här punkten, skärningspunkten, och den här skärningspunkten. Och jag ska bara berätta om x. För den här punkten x är 2 och för den här punkten x är minus 2. Och sen finns det ytterligare någon ekvation som du kan lösa grafiskt med hjälp av bilden. Skriv ekvationen och lös den. Det är klart det finns tusentals ekvationer jag kan lösa med hjälp av grafen. Det enda jag behöver göra är att jag tar en funktion här och skriver vad som helst istället för y. Typ jag skriver 0 och löser. Och går till den där blåa, går till punkten där y är 0. För den här blåa punkten y är 0 betyder här, den här punkten, den här punkten. Och läser av hur mycket x. X är minus 0,5. Eller så tar jag inte 0. Jag kan skriva något annat som jag vill. Jag kan skriva till exempel när y är 2. Jag kan också lösa. Och gå till blåa och när y är 2. För den här blåa, y är 2 här. y2. Så läser jag hur mycket x. 0,5. Eller när y är 5. Läser jag hur mycket x. X är 2. Så jag kan lösa även för den där röda också. Jag kan säga när y är 5 också. Hur mycket när y är 5. Hur mycket är x? När y är 5 finns 2x minus 4 och 2. Så. Men varför ska jag krångla till det? Jag tar bara det enklaste, den blåa. Och så försöker jag skriva ekvationen. Bara ersätta y med det jag vill. Enligt själva grafen. Som är enkelt för mig att ta fram x för. Så gör jag. Så jag skriver ekvationen. Precis den här blåa. Men bara ersätter y med något tal som jag gillar. 4, 0, 2, 1. Här visas 3 grafer A, B och C. Vilken är funktionen? Svara med rätt bokstav. Väldigt enkelt. Jag ser mina grafer. Den där gröna är rak linje. Då måste jag på en gång gå och se om det finns bara en rak linje. Den här grön. Så. Då säger jag att det här är till raka linjen. B. Så B har den här funktionen. Så här är B. Och sen, jag är kanske inte så van vid sånt. Men då struntar jag i det. Jag vet att det här liknar den blåa. Så jag tar det här för den blåa. Så det här blåa är C. Sen det är bara kvar det andra som är lite den röda. Då tar jag den röda det här. Det ser lite annorlunda ut.
skär inte x-axeln någonting, den här grafen. Så, då är jag klar. Nu kommer jag till 4022. Använd graferna i 4021 när du löser A till D. Så lös ekvationen den här. Och jag ser att det här är blåa. Den här är den blåa. Och det andra är linjen, den gröna. När de är lika betyder vilka punkter är gemensamt mellan blå och grön. Då går jag och letar efter den här punkten och den här punkten. Och då svarar jag x lika med 4 och x lika med minus 1. Sen B, lös ekvationen den gröna igen och den röda. Den röda. Så. Och vilka är gemensamma punkter mellan grön och röd? Det är väl den här punkten som är gemensam. Och det är x lika med 0. X lika med 0. Sen bestäm nollställen till den här funktionen, hela funktionen. Nollställen, samma sak som y lika med 0. De kunde ha sagt lös den här ekvationen, men nu säger de nollställen. Precis samma sak betyder när y är 0, då går jag till den där blåa. Det här är blå. Och när y är 0 betyder punkter som ligger på x-axeln här. Och vilka punkter? Det finns 2 punkter. Igen den här punkten och den här punkten. Och så svarar jag x lika med 0, x lika med 4. Sen säger man, är det sant att y lika med det här, den där röda, har ett nollställe x lika med 4? Betyder när y är 0, x är 4. Finns det en sådan punkt på den här? Så jag går till x4 först. Jag går till x4 tills jag går till den där röda. Så x är 4 här, jag går upp och jag ser att y är inte 0, y är 8. När x är 4, y är 8, inte 0, nollställen. Och jag ser inte att den här röda här x-axeln någonstans. Det finns inte, den här röda finns inte med x-axeln här. Det finns inte någon punkt som är gemensam. Då säger jag nej, det är inte sant. När x är 4, y är 8, y är inte 0. Så att nollställen betyder att y är 0 för den här funktionen. Och det stämmer ej. Så y blir inte 0. Den här funktionen har inte, som vi ser det, y inte 0. På något sätt. Y kan aldrig bli 0. Så. Då är jag klar med den här sidan. Ha det så bra.